Ja, det är kul med fiske. Nej, det är lite bättre den här fisken. Det är ändå 14-8 stang och han är inte helt med på att följa med in här. Ja, det är mellanlax. Jag tror inte det biter när du fiskar här nu i sig. Danielsson control. Åh, fan vad pigg han är fortfarande. Lådan snurrar. Vänta, jag tar mig innan. Nu kommer han mot mig. Nu ska vi få den nu då. Ja, det är solid. Det var två par som gick in på fiskar. Har ni hört det? Nej. Två karlar som gick in på två män då. Ja. Så vi kan gå och leta upp sina bilar. Sen går jag utan vika då. Så liksom bara gick jag upp mot varandra eller så här. Ja, så du letar också efter din bil. Nej, fan, jag letar efter min käring. Jag letar efter min käring. Har du hört den? Nej. Ja, det gör jag också. Delat också här. Ja, fan, hur ser din ut då? Ja, hon är mullig sådär och mörkt hår. Vad fan, din då? Ja, hon är lång och smal och inte stora bröst. Och fan, då letar jag efter din istället. Fan, ja, jag hjälper dig att leta. Håller i sig, det är tungt regn där. Ja, det är tungt regn. Får vi lite färg här nu så kan det bli bra. Glider upp till Vindöla och fiskar kanten där. Det luktar lax, Ola, du? Ja. Det gör det faktiskt. Jag tror hugga när som helst nu. Ja, det har ju varit en hel del. Det har varit rätt bra fisk hittills, om man säger så. Ja, då är vi inne på sista timmarna på holtenfisket som har varit helt makalöst. Jag har haft en jävla tur och fått fem fiskar hittills. Mats och Ola har fått varsin lax. Alldeles nyss så tappade jag en uppe i det klassiska hålet där uppe i bakvattnet. Så var jag iväg och ringde ett samtal och kommer tillbaka och ser ett bugat spö på Ola. Går han här eller? Det såg ut som en sväll först på stötarna, men den kanske är lite större. Vad tror du, Ola? Ja, jag tror det. Gött. Det var en napp på tiden, va? Det var lite tag sedan du hade lite spöböj nu. Ja, kan bli en fin avslutning. Är du inte uppe än? Nej, jag vet. Jag får känna fast. Det är ändå hugget som är det goda, eller? Ja då, det är en sån här 5-plussare i alla fall. Härligt, helt silverblank. Hur känns det? Känns det bra? Det är ungefär precis här som du... Det blir lättare spöt också, det var det. Ja, gött det. Premiär. Ja. En fin böj.
Hoppa nu då. En gång får vi se. Nu har jag ute i rännan igen. Vad fan, Kalle, är den så stor va? Han var nästan klar där. Nej, det är gött, vi passar på att drilla lite. Om inte du ska ha den, Mats. Ja, jag vet, den borde liksom vara seg nu. Ja, den verkar vara i bra kondition. Ja. Kämpa på. Är det Guideline LSI 13,7 du drillar på eller? Ja. Ja, ett jävla fin stang. LSI-spännande. Nu Ola, nu. Dra. Så ja, fort, ännu mer, ta i nu. Ja. Vi ser bara, titta lite lusa. Den har äggsträngarna kvar på lusen, det är riktigt mycket lus. Vilket kanske inte är så jävla jättebra tecken med den här med odlingarna och... Nu får så. Han är klar så nu. Är han klar? Ja. Snyggt. Fin avslutning på holten här, du. Vilket fiske. Ja. Jag tänkte det, ja, det är två vänder kvar. Jävla granna fiskar med liksom, det är liksom stor fisk. Fiskan gick. Det var därför man inte känt den innan. Det var bara... Klockrent. Fantastiskt. Underbart, helt enkelt. Han har snurrat in så här. Stod på benen. Är lite färgad i den va? Ja, den kan du nog ta upp, Pontus. Ja, den är nog som Olas. Det är risk för färg som åka av. Den har inte kommit någon vart. Ja, det är fin fisk. Ja, det är en riktigt fin fisk. Det gjorde ju min igår med.